Och det är för att det ska bli distribuerat i USA. Ja. De vill ha bild i Bokett skivomslaget på oss som vi inte hade i den europeiska upplagan. Och därför ska vi göra det idag. Men samtidigt så har vi hyrt in dig typ för att du kan filma dig själv så att folk ser vem du är. Det är Rost, va? Ja. För att vi ska göra en video och boka en hälsning på Big TV. Så är det. Dora älskade, fast det stod Våra, det var så gammalt det. Dora älskade. Dora Söderkotta. Och ja, vi måste egentligen ge oss av. Men vi kan ju ta och snabbt visa studion där vi spelade in vårt... Ska jag göra det? Det är inte så mycket. Inte den väldigt demolerad? Den står här, i korridoren. för att vi håller på att bygga om. Så det är inte så mycket att se egentligen, men vad fan, fucka på. Den är inspelad här inne, som håller på att byggas om. Och Erik stod precis där vi står och sjöng med dörren stängd emellan. Så, ja. Men det var inte så spännande, det hade varit roligare om det hade varit i ordning. Alex skulle pilla med sen. Så. Ah. Varsågod. Skulle ha haft läkarrockar i stället. Så lite rutten jag. Vi tumpar med en flaska. Det var hem sen. Det är rutten. Nej, det är vi säger. Dvorek. Inte Dvorek, det är rutten. Ja, ja. Årgång 6. Ja, har funnits med giftsmak och den var ett tag och alla var gröna. Men det här är en punksmak. Helt vanlig blend, smakar lite utsluppna. Det är mycket sjökaptenar. Ja, det är det, va? Mm. Och du tror de har begravat till kost. Jävlar. Åh, fint! Yes! Hej, mamma. Såg du det programmet igår? Såg du det där i? Ja. Men alltså, om du har 200 kanaler och de visar massa saker, kan man ju inte fråga liksom, såg du det igår? Så här. Alltså gör man ju då, för man är dum i huvudet. Man frågar ju då. Alltså, det finns ju alltid de som har samma intresse som man själv. Mm. Jo, men jag menar bara att det borde bli svagare då i och med. Ja, det är sant. Så vad säger jag? Men i så fall så blir ju TV, precis som med datorn då, ett helt personligt nöje. Ja. Personlig underhållning istället. Mm. Om man har så många kanaler. Mm. Jo, men det blir det. Och då kan man ändå inte säga att det är kultur i den sättet heller, utan då blir det bara honom nu. Precis. Vilket tar oss tillbaka till... Det kan finnas barn på vagnen, faktiskt. Så att vi vill inte få deras uppmärksamhet när vi pratar om Bolibompa. Det är något man gör på Bolibompa. Ett populärt samtal, ja.
många, så många kopplingar till onani. Någonting du glömde göra i morse. Det är det önskan att bli. Tiden gått vilse på kyrkogården nu, så att vi vet inte riktigt vart vi ska. Jag såg den när jag flyttade hit, så var det första jag tänkte att vi skulle bli begravda. Men det finns ju ingen chans, det är ju liksom fullbelagt, så att säga. Var någonstans har ni? Till och med bostadsbrist, till och med på kyrkogården. Fast det är klart, om man är jude så brukar man ju kunna ta sig in i alla fall. Men, har man bara pengar så? Ja, det är så de arbetar. Det vet vi, Erik har ju en hel hundring. Precis, nej inte nu längre, för den har köpt mos för. Kolla så misstänksamt, det är ungefär som jag är en stalker. Så, ni känner inte mig, jag har bara följt efter hela dagen. Frågan är om vi ska springa och fånga lite solljus och ta några riktigt så här närbilder. Det tycker jag låter som en bra idé. Nej, det var inte bara strålrom. Okej, stopp här. Stopp här, ja. Ja, det var typ, det var då den kvällen när vi var och såg på de lyckliga kompisarna. Ja. Och lite fattat i allmänhet. Så du hade sex med en semla? Nej, jag hade inte sex med en semla. Jag hade sex med en tjej och en semla. Var ska vi? Vem fick mest uppmärksamhet? Ditåt. Vill du stå höger än mig? Jag kan trampa ner mig lite snabbt. Jag väntar på skaren här. Men så fick mest uppmärksamhet. Ja, semlan eller tjejen. Jag vet faktiskt inte, jag var lite full. Det luktade ganska konstigt alldeles på helgen. Jag ska till jobbet, jag ska lite duscha. Och... Varför är det som luktar så jävla surt? Nej, det kan nog vara jag. Jag ska inte nämna mig. Då bjuder jag på mig själv. Fight a nosebleed seat when the worlds collide. Cause there's something coming from outer space. And I got everything bet on the ace of spades. Armageddon, it's the end of time. Say your last haiku and make sure it rhymes. Cause while nuclear winter makes your bubble rust, you'll be spending forever as a handful of dust. Yeah, you'll be spending forever as a handful of dust. Men då har ni ingen fotobudget liksom, ni måste få pengar utav... Budget? Nej, budget? Ja, du får betalt i det här. Vill ni säga några ord kanske om den här fotosessionen nu? Va? Ska vi säga några ord? Mm, det var bra. Ja? Ja, kan ni säga några ord? Ska vi säga några ord? Så nära alltså. Nej. Ska vi säga det? Ja. Okay. Ja. En fotoshoot, som sagt. Va? Vi får se hur det gick. Vad ska vi säga mer? Jag vet inte. Hur bra lyckade du ut hårda killar? Precis. Ja, precis. Som märks så är vi väldigt hårda. Bästa. Nej, jag vet inte. Jag skrev ju. Jag filmade han skrev ju. Måste och nu så ska vi då hem och avsluta det här med lite vin. Konsumera. Det är någon som är lite jänsk alltså. Det var snabbt om de gick på en hatan som skulle på den festen, tror jag vet. Varför skulle de gå på den då? Nej.